Att det skulle vara så här svårt hade jag ingen aning om. Jag vet inte hur många tusen lappar betalade jag i böter. Hej vänner, Anna Bjerman heter jag och jag är från Ukraina. I det här avsnittet tänkte jag berätta om saker som chockade mig när jag flyttade till Sverige. Sånt jag inte var beredd på då, men som jag numera är helt van vid. Innan vi drar igång, glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal och likea den här videon. Skriv gärna en kommentar med förslag på vad du vill se framöver. Jag vill passa på och berätta att du kan bli medlem på min YouTube-kanal och få tillgång till exklusiva videos som inte är tillgängliga för alla. Dessutom får du förtur till varje ny video som jag släpper. Och nu till kulturchocken. Den första saken jag upplevde och som kostade mig massor med pengar var parkeringsböter. De är dyra och du hinner knappt reflektera över hur snabbt du kan få en. I Kiev, där jag bodde tidigare, kunde man parkera nästan vad som helst, till och med på trottoaren. Och jag säger inte att det är bra, men så funkar det inte i Sverige. Så under mitt första år, jag vet inte hur många tusen lappar betalade jag i böter. Att svenskar äter kött och salt tillsammans, det var verkligen en kulturchock för mig. Jag minns första gången jag blev bjuden på pannbiffar med lingonsylt. I Ukraina så är det helt otänkbart, men här i Sverige så är det jättepopulärt. Så det tog ett tag att vänja sig vid den kombinationen, men numera älskar jag köttbullar med lingonsylt, till och med mina föräldrar gör det. Jag flyttade hit i juni och i juli började jag söka jobb. Det jag inte visste då var att juli är nästan helt dött i Sverige. Typ alla är på semester och det händer verkligen ingenting. Så det var ganska naivt av mig att förvänta mig svar på jobbannonser. Men numera vet jag att i juli kan man ta det lugnt och njuta av sommaren. Att ta körkort i Sverige är verkligen skitsvårt och kan ta en evighet. Ni som tittar på mina videos, gissa vilket försök jag lyckades med uppkörningen. Att det skulle vara så här svårt hade jag ingen aning om. Att man alltid måste boka tid, det var också ovanligt för mig. Till och med om man vill träffa en god vän på stan måste man boka tid i förväg. Och jag pratar inte ens om bankärenden och andra officiella saker där man ska boka tid helst ett halvt år i förväg och absolut inte ska komma förbi spontant. Det är att man alltid måste fylla tystnaden i hissen med sina grannar. Det var också en nyhet för mig. Helst ska man prata om vädret, annars blir det riktigt obekvämt. Att man måste äta saltlakrits. En svensk sa till mig, prova det här. Det är jättegott. Jag provade och jag trodde jag skulle dö. Och det var saltlakrits. Och han sa, du måste vänja sig. Nej tack, alltså jag fortfarande inte gillar saltlakrits. Jag trodde fika är bara kaffe, men nej. Det är en tradition, det är en känsla, det är nästan som religion nummer 2. Och jag kan säga att jag har aldrig druckit så mycket kaffe i hela mitt liv. Och det här att svenskarna tittar på Kalle Anka på julafton, det förstod jag inte i början. Men numera jag tittar på Kalle Anka på julafton. Nu har jag bott här ett tag och jag måste erkänna att jag älskar allt det här. Okej, nästan allt. Förutom saltlakrits. Det är just det som är charmen. Sverige känns konstigt först, men sen började det kännas som hemma. Och det var allt för idag. Glöm inte att likea den här videon, lämna en kommentar och prenumerera på min YouTube-kanal. Jag heter Anna Bjerman och vi ses!